Är det här sexism eller är det humor? Jag tycker det är kanon. Ah, det är, alltså, jag tycker på riktigt det är den bästa svenska musik som har gjorts på år och dagar. Alltså. Det blir någon sorts samtids Eddie Medusa, så att varför inte, alltså så här, ja, det är ju kul liksom, låt folk få göra vad de vill, alltså typ Cardi B kör ju wet ass pussy och då får fröken Snus köra sin grej. Är hon Sveriges Cardi B? Nej, det är hon inte, men hon får göra sin grej. Men lyssnar du på låten hemma? Ja, gud ja. Det har gått varmt i bilen i en månad nu. Det är turnémusiken alltså. Ja, det är så pass. Ja. Kom in i stämning. Ja.